Sjuk i huvudet är han. Han är inte som vanligt. Och skorna i skorna. Inget slals. Vals. Slals. Snuffla ska börja skolan. Han har fått ny jacka och skoljacka och jackfodral. Men han är inte snuffla. En vanlig Alfons. Kompis. Nästa dag, måndag, går snuffla till skolan. I klassrummet får barnen varsin nyckel till F2. Efter skolan får Alfons sällskap med en ny klasskamrat. De stannar flera gånger på vägen. Roligast har de vid diket, där det finns pinnar att leka med. Wow, sas. Men ropar snofflar. Du gör pa. Det var inte jag, det var Molgan. Ast. Jaså? Nej, hon var så pirrig i magen så hon måste köpa klänning, pappa. Pip. Och rulla håret. Ho. Och kunde sova. Jas. Jag har redan hängt upp. Nej.